Belgiska ligan i helgen. Hemmalaget Charleroi's målvakt Enans räddar, men utanför straffområdet. En försvarare är säker på att domaren blås frispark och skjuter i ilska bollen i eget mål. Men domaren såg inte att målvakten var för långt ut och blåser istället mål för Gael som vinner med 3-1. Och målgöraren vill inte ha några gratulationer.